Jag ska visa dig ett exempel på hur du kan använda whiteboard.fi som är den adressen du går till. Som lärare klickar du på New Class och där kan du skriva ditt namn. Och sen kan du klicka på Create New Class. Efter det får du länken till den här whiteboarden som finns här. Och där kan du klicka på den knappen för att kopiera länken. Sen kan du exempelvis klistra in det i chatten i Zoom. Och när du klickar här, Toggle My Whiteboard, så får du just en whiteboard. Det går att rita enkla figurer. Och det går att bestämma färg. Flytta figurer som man har ritat. Jag ska få till en till här. Så. Jag tänkte att jag skulle fylla den med svart. På det där sättet. Kanske vi ska ändra fyllningen här till ingen fyllning på cirkeln. Så. Om jag nu har gjort en figur och sen så ber jag de som är anslutna att de till exempel ska rita vidare på den här figuren. Då kan jag skicka ut min bild till allihopa genom att klicka här på Push. Och sen Push to Students. Current page only. Man kan ha flera sidor här men jag väljer att bara pusha den här whiteboarden till mina studenter. Och sen så kan då studenterna rita vidare på det här. Och efter en stund när jag skickat ut min bild till alla så kan jag gå ner och titta vad de andra har ritat. Hur de har fortsatt rita på min bild, hur de har tolkat den. Här ser jag till exempel att Nina har tolkat det som en lite märklig kyckling. Nu är bara en student ansluten, annars hade alla syns med varsin tumnagel efter varandra som man hade kunnat klicka på. Om jag förbereder med bilder så kan jag också göra på ett annat sätt här. Om jag ska ta och rensa min whiteboard och sen klickar jag och infogar en bild. Så ska man kunna göra så här att jag ber studenterna att de fyller i de ord som finns här på de streckade linjerna. Och efter en stund så kan jag se hur mina studenter har fyllt i. Här ser jag att Nina har inte riktigt fyllt i allting och blandat ihop det lite grann. Och sen när jag är klar så skulle jag också kunna lägga in en annan bild som visar de rätta svaren. Jag kan också trycka ut det till alla på det sättet.